Norrköping mot Gävle, Söderhamn, Sundsvall central, 3 avgångstid 16:21, spår på spår 6. SJ snabbtåg 437 mot Katrineholm, Skövde, Göteborg med avgångstid 14:29 avgår från spår 14. Vid 16:23 avgår från spår 17.
SJ regionaltåg 177 mot Västerås, Örebro central, Göteborg vid avgångstid 14:14, står på spår 16B. SJ regionaltåg 177 mot Västerås, Örebro central, Göteborg vid avgångstid 14:14, står på spår 16B. Avgår från spår 13. SJ snabbtåg 537 mot Norrköping, Linköping, Malmö vid avgångstid 14:21. Avgår från spår 13.